Bra, nu tittar vi på hur man gör rundgång. Den korta delen av armbandet ska ligga ner så. Den långa delen bildar vi en fyra med, eller som ni tyckte att det såg ut som ett segel. I hålet stoppar man in fingrarna, tar tag i det långa repet. Och nu är det viktigt att man sträcker det korta och drar i det långa. Och sen är det bara att fortsätta. Varv på varv på varv. Och så kommer en spiral att byggas fram.